Hallå! Jag tänkte visa nu hur man kan lyssna på Radio 208 i Köpenhamn från Hallstahammar i Sverige, som ligger i höjd med Stockholm ungefär. Man kan använda ett program som heter SDR Konsol, version 3. Då kopplar man upp sig mot en server då som ligger i Hallstahammar som skickar signaler då som man väljer själv. Alltså ett visst spektrum då kan man säga. Ett visst intervall på radiofrekvenserna. Så då ska vi höra det låter här då. Nu har den bara lagt sig där. Ja, så här låter det då. Jag har alltså ställt in här på 1,44 MHz och det är då 1440 kHz och det är den gamla Radio Luxemburg-frekvensen. Den konkurrerar då med en arabisk station som sänder ut med väldigt hög effekt, så ibland hör man lite arabiska på samma överlagrat då. Ja, det var väl allt jag skulle visa här. Ja, så hoppas ni provar det här systemet. Det är kanske inte så lätt att hitta till det här, men jag kan ge någon länk i beskrivningen nedanför. Här är ett billigt sätt att prova Software Defined Radio. Det ser ju rätt intressant ut på spektrumet, den här musiken. Ja, hej då på mig.